Hon var bara 2 år när hon kunde simma 200 meter och vid 5 behärskade hon alla 4 simsätten. Idag är Ida Mattsson från skånska Staffanstorp 13 år och svensk simnings största löfte. Ett underbarn som kan gå hur långt som helst. Målet just nu är landslagsplats och så OS i Sydney förstås. Känsla. Vad är det? Man kan behärska vattnet på rätt sätt och man har rätt drag och så i vattnet. Det är väldigt viktigt. Jag kan fånga mycket vatten. Ida Mattsson är den största talang svensk simning kanske någonsin haft. För ingen annan 13-åring i världen har, så vitt man vet, noterat sådana tider som hon. Men så är Ida också i det närmaste uppfödd i simhallen. Min pappa och hela familjen simmade när jag var liten. De var nästan alltid här nere, hela familjen. Mamma simmade lite motionssim och så, morgnarna och så. Tag, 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 skap, skap. Ida går i 7:an i centralskolan. Och det må vara henne förlåtet om hon ibland på lektionerna drömmer sig bort. Kanske till OS i Sydney år 2000. Om jag fortsätter utväxlas och jag fortsätter simma bra så är det, kommer jag kanske med. Men man kommer i svackor och det får man ta. Så att jag kan ju komma i en svacka när som helst. Att det går dåligt i ett år och då är det svårt att komma tillbaka. Epitetet underbarn har hon fått höra till leda. Har det gjort henne stöddig då, må hända? Nej, långt därifrån enligt kompisarna. Jag vet inte, hon är jättesnäll och hon är bra kompis. Hon är omtänksam och lite så. Är hon en tävlingsmänniska? Ja, tycker jag. Hon är väldigt duktig på simma och så. Men hon är rolig också, så hon är snäll och trevlig. Du är snäll, säger alla dina kompisar. Ligger någonting i det? Ja, det kanske det gör. Det vet ju inte jag så, men... Är du snäll? Ja, det tror jag. Du är inte särskilt stöddig heller, vad jag förstår. Du skryter inte och sådär. Nej, det är ju kanske ibland man kommer till skolan så, men man kan inte göra det riktigt för dem heller, för att de förstår inte riktigt hur simning är. Något som Ida efter intervjun inte ville ha med, för hon tyckte det lät stöddigt. Men hennes skolkompisar förstår nog vad hon menar, att det kan vara svårt för den som inte själv simmar på elitnivå att inse hur det är. Pappa Sven-Erik, själv före detta elitsimmare, är Idas tränare i simklubben Triton. Han är noga med att betona att han medvetet håller nere Idas träningsdos med tanke på hennes ålder. För hon är så pass ung som borde kunna utveckla det mest. Inte minst träningen är hon kanske uppe i 60-70% av vad eliten annars ligger på. Så att ja, då slår hon eliten i Sverige. Ja, i somras lyckas hon vinna 2 SM. Ja, det var på Sim-SM i Sundsvall nu i sommar som Ida slog igenom med dunder och brak och blev historisk genom att som yngsta simmare någonsin vinna guld. 2 till och med. Guldloppen, 2 och 400 meter fritt, är förstås noga dokumenterade och tillhör favoritrullarna i familjen Mattssons videohylla. Vilken distans var roligast att vinna på? 200. 200 fritt? Mm, det var det roligaste. Det? Det är lite svårare där. För att de som jag tävlar mot där, de ligger lite bättre alltså på det i världen än vad 400 frisimmarna gjorde. Jag simmar ju 2 timmar per dag.
Och jag simmar cirka 5000 meter. Hade vi behövt pressa henne eller på något sätt tvinga med lock och pock för henne att gå och simma och träna, det hade jag aldrig hållit i längden. Om inte jag går ner här och tränar som jag gör vanligt så känns det konstigt. Säger du inte bara för att göra pappa glad? Nej, det säger jag inte. Ja, det är kanske simning man ska satsa jullovet på, eller får vi kanske användning för julklappskälken trots allt, Peter?